Ja, den är nice den där. Jag hittade den när jag satt och kollade på en annan streamer. Okej, vi kan visa Gameboy-boarden här. Det här är den fantastiska Gameboy-boarden, ska vi se. Den är lite klippt där. Ja, den är lite inzoomad också. Star Wars: The Empire Strikes Back. Nice. Tack så mycket för valet. Andreas Sundqvist. Då ska vi se, då ska vi anteckna det här. Är det något spel du har spelat, Andreas? Eller hur kommer det sig att du väljer just det? Andreas Sundqvist, 81, väljer Strikes Back. Look at this. Amazing. The colors though aren't Super Game Boy. Oh yeah, well, the life bar is, I guess. Tappy tap! Tusen tack för subben. Tappy tap, välkommen till Linkarmén. Black Pearl utvecklad, då vet man att något är bra. Ungefär samma rykte som LJN. Som sagt, nu kommer vi spela ett gäng korta spel här. Det kommer inte vara raffles efter de här spelen, men det kommer vara en raffle innan vi stänger av streamen för ikväll. Vi siktar på midnatt så får vi se när vi stänger av. Men det kommer bli en raffle till, förmodligen med största sannolikhet. När det är dags att stänga av så vet ni att ni har någonting att hålla upp ögonen för. Jajamensan, princess, men det är typ om 2,5 timmar det. Tack för den här veckan, Monolipton. Vi syns nästa vecka. So, how's the music? Is it loud? Men filmen för dig som barn så måste bara vara enkelt. Ja, men nice, nice. Det ska bli kul. Jag tror det spelet är skitsvårt, Andreas. Så det kommer dyka in i Google-dokumentet i helgen när jag hinner sitta och pilla lite mer. Det kommer vara lite rörigt där nu ikväll, som sagt. Let's get the show on the road. Shaq Fu. Options. Level normal. Time 60 seconds. Music. Speed fast. Sounds like a group of angels playing the harpy. Minak Fu. Med Q på slutet. The challenge begins. Fight! Let's attack aggressively. Fury? What is even happening? KO? Jag tror jag har sett någonstans att man ska typ ducka och sparka. Look at that moonwalk. You almost are doing it. I think I've seen like people ducking and... Are there any special moves in the game? Vem behöver Mortal Kombat när vi har Shaq Fu till Game Boy? Punch, kick, dodge, headbutt. Du, det kom ju ett Shaq Fu till Switch förra året. I only know how to sweep the leg. Listen to me, Catwoman. I'm Shaq. Och nu kommer han. Mr... jag vet inte vad. It's Aladdin. Ja, det kommer ju till PS4 och Xbox One och allting. Garanterat Steam också. Det fick så halvmediokra betyg liksom så. Åh, nej. Åh, nice. Spelet har 79%. Det är helt okej faktiskt. Rock and roll. Bara fanns det också i speltoppbetyg. När man valde man fel. Snygg framtida bra spel. Eller hur? Ja, den ser ju fantastiskt ut. Det går inte. Jajamensan, tack så mycket Slusk. Vi ska spela fina spel här ikväll. Och som sagt, det är ju tre stycken Tiny Ten-spel efter Shaq Fu här.
Och de kommer ni få se på Tiny Ten-träningar och sådär. Så det finns en anledning till att de spelas i en extra stream liksom. Amazing game, yo legs. It's time for some Shaq Fu. I know the perfect strat here. Shaq wins. Ja, jag duckar. Ja. Have you submitted the game? Ja, det är nog Skeletor, det tror jag absolut. To be fair, the music is probably the best thing about the game. Good luck on that submission. Men nu är det hon igen. Nej. Oh yeah, yeah. I read it on Twitter, of course. I'm gonna submit dragons. Worse than dragons are GB. So probably gonna be accepted. Yeah, the only Game Boy game on Awesome Games this year. Det är rätt så menlöst, snubben. Som sagt, jag vill ju minnas att jag har sett den här stratten någonstans och ducka och sparka liksom. Så det finns ju ingen anledning att göra någonting annat egentligen. Bakgrunden påminner om Lejonkungen. Ja, men det stämmer ju faktiskt lite. Helt klart. Det är ju ganska tråkigt det här spelet. Vi ser hur många fiender kan det vara, tror vi. Jag måste ju ha det här dock. Eller jag ska ju ha alla amerikanska och europeiska Gameboy-spel. Men det här hade ju varit en dröm att hitta Complete in Box alltså. I've got this game for the SNES Belfic Complete in Box, but I don't have the Game Boy game. Ja, precis, Minget. Det är så det funkar här. Ja, det är så här, om det funkar så varför ska vi spela på ett annat sätt liksom? You should play it on the SNES too, it's great. Yeah, probably try it out someday. Not tonight. Except the Amiga. There's actually a video on YouTube when I'm curb stomping a Sega Mega Drive version of this game to death. Oh, it's the mummy man. Yeah, I've seen the cards are going quite high. Oh my god, we're gonna lose to this guy. Det är lugnt, Andreas. Packa in för långa resan mot Örebro. Jajamensan. Tack för kom förbi. Grattis till raffle-vinsten. Så blir det Empire Strikes Back här. Ska vi se, det är Gargoyles Quest 2 kvar tror jag som Rickard har valt och sen är det dags för Empire Strikes Back. Yeah, I would love to have a Complete in Box Shaq Fu for the Game Boy. I might resort to the we lost the first round. God damn it. Det var inte bra att stå i hörnet alltså. Oh. I don't know if there are continues. Oh my god.
med tanke på hur mycket bandage han har. Victory! Is that it? Oh my god. What a game! What a game! Nerf this on fire! Åh, herregud. Nice, nice, nice. Shaq Fu, 8 minuter. 02 sekunder. Åh, skönt att få det här på julafton. Thank you so much, Beltic, for inspiring me to play this game on stream. It will always be remembered. tack så mycket för GG. Thank you Beltic for the GG. Tack så mycket Spelpåven. Tack Asetman Gekos, Retron Comic Dude. Tack Jonsson, Weird Wolf och Skoteraggan. Tack så mycket Fadulen, Colton is back och Fletcher. Tack Uba Snusili. Tack Stubben, All Greenery. Tack Ostmackan, tack Rock'n'Roll. Tack Emil, tack Sprinting Legs. Emily, tack för Bitsen, tack för GG. Tack Princess Asu. Ja precis Simo, varför klagar jag på det här spelet? Så, nu spelar vi något bättre. Det där var ett trollspel faktiskt. Så det. Men vi måste spela Shaq Fu. Han har stoppat här. Nu ska vi se, nu ska vi byta spel här.